nu Robin, men jag vet inte fan på andra ledden om det är rätt eller inte. Vi kan pröva om du lägger ut din markör. Och så skriver jag 1. Okej, där. Så provar jag skjuta en gång. Och så tittar jag. Ja. Jag tittar. Okej, I'm watching. vilken är det? Det är 50, 65, precis där. Går vi in i den? As gunner. Artillery computer. Jag sitter i kikaren och tittar på basen. Far. Det är en bil precis till höger om mig. Så, Fuck it. Jag då kollar bara. skjuter jag. Jag tittar. Jag får upp tid också. Bara till impact eller? Ja. Kanske inte borde titta i kikaren om den träffar snett. Eller jag får upp sån linje för att ska komma därifrån. Jag sa fan inte var jag är någonstans. Ja, där är jag. Tills kommer. I'm watching. Fem. Fuck, det töts. Nu. Nu fallskärmar man in i basen. Pang. Jag fick tre. Det var ju typ de tre jag dödade förut. Och landar den på tornet eller inne i basen eller? Det är ett rökmoln precis sydöst om tornet. Efter en bil, efter helikoptern som står där. Eller stod där. Så du träffade mitt i basen alltså. Okej, okay. Om jag vill träffa tornet ska jag med norr, Ja, väst eller öst? lite norr borde det bli. Jättelite. Okej. Okay. Jag skjuter en till bara för att Ja. det är rätt roligt att man kan se timern på det. Det ser ut som en linje som bara åker närmare och närmare. Moonies, jag får ju tillbaka Det är en kille uppe i tornet, näst högst upp. jag satte denna bara precis lite ovanför där jag sköt den förra. Jag såg en kille sitta bakom en mur uppe i tornet. Men tills kommer. Jag ser typ inte explosionen härifrån där jag är. Jag bara hör dem. Fem. Nu. Pang. Jag fick två till. eat it. Suck it bitches. Suck it. Varför gjorde de inte det här mer mot våran bas på hard mode-sorten förut? Den kostar bara 5 000, så det är inte så farligt. Med tanke på hur snabbt man tjänar ihop pengarna igen. Ja, jag har fan 1 och 7. Jag köpte precis den och jag har redan tjänat 1 000. Jag vill säga, hur länge jag har kört nu idag? Knappt en timme i 1 och 7. Då hade vi kunnat spela förra fighten lite bättre också. Nu fallskärmar någon in högst upp i basen. Han är... Var träffade jag nu då? Förra? Var det på tornet eller var det bredvid? Alltså jag ser inte explosionerna. Okej, jag provar att lägga den här istället då. Jag vet inte om jag är för långt bort från att kunna se dem. Jag lägger den där, får vi se. Alltså det fallskärmar ju in folk hela tiden. Jag justerar bara jättelite. Så. Vet inte, alltså jag har ju bra range och så på. Jag har typ... Jag kör ju med så här far i distance, som man tycker jag borde se explosionerna. Jag sköt två nu. De kommer komma lite sent Ska vi efter varandra. testa dra på insane istället och se om det hjälper. Du ligger inte så långt ifrån. Nu kommer en. Två 900 meter typ. Ingenting. Där såg jag en explosion. Jag är typ i botten på tornet. Nästa kommer om fem. Fyra, tre, två, ett. Boom! Yes! Oh my god. That hit, Robin. Fick du fyra färs i ett skott? Jag fick 700 cash där. Sitter fortfarande snubbe uppe i tornet. Han bara sitter där uppe och vågar inte flytta på